4, 5, 6 recept med i boken. You don't know you're beautiful. Oh oh. Så ett glas Pepsi Max. Inga konstigheter. Den tar vi efter, vi tar äggvita. Det är mycket protein, det vet jag om. Men det vill jag få i mig mycket. Så säkert. Jag har ingen röst. Jag vaknade nyss. La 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 la. Varför kan jag inte? Hör ni hur jag låter? I alla fall, jag la upp på min Snapchat. Följer du inte mig på Snapchat eller Instagram, gå in och gör det. Du kan snacka med mig, vi kan skriva med varandra. Du kan komma med videoidéer. Vi hjälps åt lite på mina sociala medier. Där la jag upp följande. Så, det är bara att söka på Ludse eller Ludde YouTube, det kvittar. Jag la upp här, jag ska visa. Här. Ska jag göra en What I Eat in a Day-video? Ja, som ni ser. Ni vill det. Och då känner jag så här att jag tycker vi tar och gör det. Och i förra videon nämnde jag. Jag har inte lagt upp den, därför är det tomt. Men jag kommer börja med shoutouts på den här tavlan. I varje video så kommer jag filma på tavlan, så kommer man få shoutout. Och det du behöver göra är att prenumerera på kanalen och kommentera ditt Instagram-namn nere i YouTube-videon. Jag kommer slumpa 2 random kommentarer varje video och skriva upp 2 nya namn varje video. Men som sagt, den är tom nu eftersom första videon har inte släppts än. Därför är den fortfarande tom. Så det är 2 videos på nu när jag har chansen att kommentera. Bara skriva så kommer ni kunna vara med. Men då går vi upp, vi är frukost. För tillfället, när jag ligger på kaloriunderskott, så är inte frukosten så jätterolig. Alltså egentligen, jag var nära faktiskt på att skippa frullen idag, för jag känner att jag ska ändå äta lunch om. Eller så äter jag lunch efter gymmet. Jag ska dra gymma, jag brukar vilja äta både frukost och lunch innan jag drar gymma, så jag får i mig i alla fall 2 mål. För liksom lite havregryn, det här är liksom 40 gram, det är ju ingenting. 40 gram havregryn, det är det enda jag äter. Stå sig på det till att gympass några timmar fram. Ja, det går, men det är ju inte så kul kanske. Men jag känner alltid att nu när jag ligger på kaloriunderskott vill jag spara liksom kalorierna till kvällen. För man är mest sugen på kvällen, så är jag i alla fall. Att jag vill ha, alltså jag vill äta mer på kvällen än vad jag vill på morgonen. Så då känner jag att jag kan äta mindre på morgonen och spara undan så man kan äta mer på kvällen. Sen har vi sötströkanel, alltid i gröten, så smakar det som... Ja, det påminner lite om risgrynsgröt, fast det är ju havregrynsgröt. Så man måste ha lite grann så det smakar fan. Som sagt, det var kul. Det var jättekul att ni ville att jag skulle göra en sån här video. För jag ville ha gjort det länge, men jag har tänkt på att det kanske inte är så kul att se eftersom jag deffar. Men det kanske är kul att se när jag deffar. Kan ni få lite tips vad ni skulle kunna äta? Och det är alltid, alltså det är olika från person till person vad man ska äta. Alla bränner ju olika mycket om dagarna och så att det jag äter nu passar bra för mig. Men det du, om du skulle äta det här och inte rör dig så mycket, då kanske är det för mycket. Och rör dig jättemycket och äter det här, då kanske är det för lite. Så det går inte att jämföra med att liksom äta det här, utan man får ju... Alla har sina egna ämnesomsättningar och metabolismer, allt fan det heter. Vi häller i lite sånt här, mandelmjölk. Osötad mandelmjölk. 13 kalorier per deciliter, det är ingenting. Tror jag blir lite godare och lite svalare för den delen. Och alltså typen ni ser i den här videon är bara kanske 2 veckor kvar till jag släpper min bok. Jag kommer släppa den i slutet av september, början av oktober. Det är en bok om kost, sömn, träning. Sen släpper jag lite recept på... Jag har bland annat en proteinsockerkaka, proteinpannkaka, proteincheesecake, proteinglass. Sen har jag lite fler tips och tricks jag kommer släppa vart efter. Jag kommer ju så här uppdatera boken vart efter liksom. Det kan man göra. För jag skriver in i dokument. Och redan i mars det här året så snackade jag och Max om att skriva en bok. Så vi började ju tillsammans. Men sen hoppade Max av för vi pallade inte. Vi kom inte riktigt överens och så. Sen har jag tagit upp det här själv nu. Så det här är en idé som har levt med i typ ett halvår. Så jag har ju lagt, jag tycker jag har lagt ganska mycket krut på boken. Alltså, jag är ingen, vad heter det? Vad heter det? Oh my god, vad heter det? Jag är ingen... Inte skribent. Astrid Lindgren, vad är hon? Hon är en... Oh my god, alltså, ni kommer ju hata mig nu. Vad heter det? Jag måste googla. Författare! Så,
Författare, jävlar. Okej, jag är ingen författare, det är jag verkligen inte. Fast är man det om man har skrivit en bok, man kanske blir automatiskt det. Jag är ingen proffs direkt. Så ni får ta det med en nypa salt. Sen tror jag också, det är ett företag som har hört av sig till mig, där man kan lägga upp videos som kostar pengar att titta på. Och det tänkte jag först att nej, men jag vet inte att ni ska betala för att titta på mig. Det känns jättekonstigt. Men sen kom jag på, boken kostar ju en slant. Och just nu är det ju 4, 5, 6 recept med i boken. Så här protein, specialrecept liksom. Ingen vanlig liksom maträtt, utan speciella recept som man, som jag lyckas komma på själv liksom. Då om man ska kanske sälja olika små videos, om man just tänkte onödigt om ni köper hela boken bara för att ni vill kunna göra min sockerkaka liksom. Förstår ni? Om det är vissa som tänker så att jag vill bara göra just det där, för jag vet att det är med i boken, för ni har sett på mina sociala medier. Då kanske man ska släppa, för då kan jag släppa video på den här hemsidan. Då kan jag ju laga ordning allt. Så kanske, för jag tror boken kommer att kosta 100 kronor. Då kan man ju släppa ett recept för typ 25 kronor liksom. Om ni bara vill ha det. För det känns ju onödigt att ni ska behöva betala 100 spänn om ni bara vill ens ha en grej och inte bryr er om det andra. Du kan ju lika gärna göra videos på den här hemsidan. Jag vet inte exakt vad den hette ens, jag kommer inte ihåg. Jag fick någon mail. Jag skummade igenom det igår. Så släpper jag alla enskilda recept där liksom. Om det är någon som bara vill ha just något recept. Vad tycker ni om det? Kommentera om ni tycker jag ska göra det. För då gör jag det istället. Eller så skiter det, så kör jag bara boken. Men jag tror det kan vara bättre kanske. Som vanligt, varje morgon, varje lunch. 2 omega-3-piller. Sen har vi ashwagandha. Multivitamin. Och D-vitamin. Fan, jag tycker fortfarande det är svårt att svälja alltså. Oj, det där är lite konstigt nu. Är det dags för forelle? Baby, you light up my world like nobody else. The way that you flip you, it gets me overwhelmed. You don't know you're beautiful. Oh oh, that's what makes it beautiful. Okej, måltid nummer 2. Jag är inte ett dugg hungrig, för jag åt frukost för en timme sen. Men jag ska då gymma med Max och jag känner att jag vill ha ett mål innan jag käkar eller drar gymmar. Så att jag kanske inte äter direkt efter gymmet istället. Så jag håller mig lite. För som sagt, jag har ju planerat upp vad jag ska äta idag. Jag kan inte liksom äta allt direkt och kan jag inte äta någonting ikväll sen. Det är inget kul. Men det här är en klassiker. Det här gjorde jag när jag började där, för det var det första måltid jag någonsin åt på min deff det här året. Sen har jag ju skjutit upp det och gjort massa saker. Men det var det första jag gjorde som Max tipsade mig om. Köttfärs, eller nötfärs, 5% i fett är det här. Och sen är det ris. Det här är gott. Testa att det här är gott. Men jag ska smacka i mig det här. Sen ska jag till gymmet. Det är push på schemat. Jag ska gymma tillsammans med Max. Jag har inte gymmat med någon kompis på jättelänge. Så idag ska jag faktiskt köra lite bänkpress tror jag. Post-workout meal. Körde bröst, triceps, axlar. Det gick skitbra. Nu ska jag fixa lite käk här. Sen kommer jag tillbaks. Post-workout. Potatis, kyckling, spenat. Gurka. Sen kör jag lite aromatkrydda på potatisen. Det är svingott. Det åt man alltid. Jag åt alltid i lågstadiet i alla fall. Oj, nu är det ljust. Nu är det ljust. Så där ser ni. Men det är ju solen alltså. Den ligger inte bra till just nu. Solen ligger riktigt risigt till om jag ska vara ärlig. Sen ett glas Pepsi Max. Inga konstigheter. Ska se. Som sagt, aromat på potatisen. Den kryddan köpte jag idag. Jag har inte ätit det på, som jag sa, typ lågstadie. Det fanns alltid aromat man kunde ha. Jag kommer lägga alla macros och sånt i slutet av videon. Så kommer ni få se sista. Vid sista målet så kommer jag dra en summering över dagen. Och ni ser solen, det är helt fuckat. Vi skiter i det här nu. Vi har äggvita, skinka. Och sen så kastar pappa i 2 köttbullar. Sen ligger 2 köttbullar här i. Och sen proteinpudding. 1,5 skopa slängde i vanilj. Typ efterrättaktigt svingott. Det har jag ätit många gånger. Men den tar vi efter. Vi tar äggvita. Skinka och köttbullar först. Det är typ som scrambled egg. Typ. Men det är lite godare om man är i ägg. För ägggula gör mycket. Jag ska börja ha mer ägg istället. Det blir så torrt typ. Klockan är 21.33 också. Vad blir det här? 5:e målet för idag. Frukosten, lunchen innan, middag efter gymmet. Nej, 4:e. 4 gånger jag äter då. Jag stänger upp på bild så får ni se hur mycket macros det är idag. Det är mycket protein, det vet jag om. Men det vill jag få i mig mycket. Speciellt när jag ligger på underskott.
Sådär då. Klockan är typ 11:30 på kvällen. Dags att sova. Jag har precis kollat fotboll med farsan. Och sen hade jag uppe en snap också. Så jag snappade mer och skrev mer. Så glöm inte att följa mig på Snapchat och Instagram. Jag försöker skriva mer. Jag försöker kommentera vad ni säger. Jag försöker visa så mycket engagemang som möjligt. Jag försöker det. Nu är det dags att sova. Jag ska ligga och kolla lite YouTube och sen sova. Imorgon är upp. Äta bra igen. Träna imorgon igen. Fast imorgon blir det rygg och biceps. Och sen blir det ut och gå, tror jag. Eftersom jag inte har någon innebandy på kvällen. Så då blir det en kvällspromenad, tror jag. Skulle du vilja att jag gör en till What I Eat in a Day, glöm inte att kommentera det. Glöm inte att prenumerera på kanalen. Glöm inte att tumma upp och allt sånt där. För då ska jag försöka göra en till. När jag gör både hamburgare och söt pommes och så vidare. Så gör jag det. Och visar er att man kan äta det. Och ändå gå ner i vikt utan problem. Det kan jag visa. Om ni vill se det, tumma upp videon så ser jag att ni vill se det. Men nu ska jag sova. Puss och godnatt på er. Och ha det bäst. Så hörs vi i nästa video. Puss och godnatt. Men det är lite godare om man är ägg. För ägggulan gör mycket. Jag ska börja ha